Nu är det dags för inrikespolitik, för idag är det dags för den första partiledardebatten efter det här valdebaklet. Och in i det sista så håller den före detta alliansen, får att säga, på och tjabba i sinsemellan, vems fel det egentligen var att det då inte blev en allians. Ja, men så kan man väl Regering. säga. Vi säger god morgon till dig, Markus, och ställer oss frågan, vad kan vi förvänta oss idag när det sätter igång? Jag tror att det kommer bli en väldigt, väldigt spännande debatt. Alltså det är alltid extra spännande med den första partiledardebatten efter valet. Mm. Då ser man ju de olika partierna, vad har de för inriktningar inför den nya mandatperioden? Finns det några förändringar mellan partiernas positioner? Och just den här debatten <gör> det är ju, verkligen. ju ja, extra spännande. Så säga att det är ju den mest intressanta debatten efter ett val i modern tid. Ja. Sedan andra världskriget. Vi har aldrig förr haft det här upplägget. Sedan andra världskriget att flera borgerliga partier utgör regeringsunderlag till en socialdemokratisk statsminister. Ja, och dessutom har vi då ett, ett miljöparti- eller ett vänsterparti som hotar fälla <går> Stefan Löfven och vi har då, som du sa, COL- som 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 har gett sitt stöd kan man säga, till Löfven. Så att det är många olika fronter här. Ja. Men Marcus, hur tror du att det kommer märkas då på debatten att det är ett sånt här annorlunda klimat nu? En sak som jag kommer att ha koll på, det är ju de här två partiledarna. Ser ni vem det är som står här med långt hår med ryggen mot oss? Löfva. Annie Lööf, och Stefan Löfven, som ju tidigare varit lite mer som hund och katt i debatterna hur kommer de, de att agera nu? Och Jan Björklund. Kommer Centern och Liberalerna att gå till attack mot Socialdemokraterna mycket? Eller kommer de gå till attack mot Moderaterna och KD istället? Ja, mm. döma av debatten här innan så, så verkar ju C och L och M och KD inte vara direkt ense om vad det var som gjorde att det inte blev ett allianssamarbete nu. De har ju gått till ganska hårda attack mot varandra. här nu. Ja, nu är det ju fullt bråk mellan ja. de fyra gamla allianspartierna. Och Moderaterna gick ut idag och är upprörda på Jan Björklund och Liberalerna. Och det är klart att nu är det stort bråk. Vem var det som är orsaken till att det inte kunde bli någon alliansregering? Och det är klart att Moderaterna har ett tufft läge. För de säger blankt nej till Sverigedemokraterna. Samtidigt så kommer de inte överens med Centern och Liberalerna. Sina gamla kompisar. Mm. Mm. Exakt. Och Moderaterna riskerar en lång ökenvandring i svensk politik. För de kan inte komma tillbaka till makten- om de säger nej till SD och samtidigt inte kommer överens med COL. För det är inget parti i Sverige som är så stort som att en är helt ensamma. Det hjälper inte med KD, de kommer upp till 25-26 procent i mätningarna. Mm. Och Det blir så spännande att se partiledarna hur de agerar mot varandra. Kommer det bli som det såg ut sistens eller inte? Stefan Löfven, det måste löna sig att utbilda sig i Sverige, även i yrken där kvinnor dominerar. Själva skälet till att vi finns är ju för att ni andra partier är dåliga. Vad har Moderaterna egentligen mot människor som reser med tåg? Det är alltså fler som har varit i rymden än som har fått ett traineejobb, Stefan Löfven. Så kom inte att prata med mig om effektfulla förslag. Oj, vad var sur? <laughs> ja, och här ser vi ju hur Jan Björklund och Annie Lööf går till attack mot Socialdemokraterna. Mm. Och nu är frågan, kommer de istället gå till attack mot KD och Moderaterna istället. Mm. Min rekommendation till C skulle nog vara att istället göra något som man tror svenska folket vill ha, presentera sin egen politik. Så det här vill vi se nu och satsa på under För det är lite för mycket att man bara attackerar varandra hela ja, tiden. För det är intressant här, Sanne Löv och Jan Blöklund har ju sagt att vi kommer vara ett oppositionsparti också. Ja, Samtidigt ja. som man då stöder Stefan Löfven. Och det är ju många som har svårt att se hur det ska gå ihop. Ja, det tror jag blir en, en jätteutmaning. För man samarbetar ju om så många saker. Så här blir det, upp. det, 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 blir det mest intressant att följa liberalerna hur de ska göra den här balansakten. Och, och andra gänget då? Moderaterna, KD och... Och SD, då, får man ja. säga. hur kommer de reagera? Tror du? Där har vi ju så att säga, högeroppositionen. Med och de, de kommer nog gå till våldsam attack, som vanligt, mot Stefan Löfven. Sen kommer det nog också bli betydligt mer uppskruvade toner än vad vi har varit vana vid de senaste åren, från Vänsterpartiet. Och Jonas Sjöstedt också. Jag skulle säga att V har ett guldläge nu. Mm. För Nu är det det enda partiet som finns till vänster inom politiken kommer ju många väljare uppfatta det här som. Och också framförallt till vänster om regeringen och mm. den politik som kommer föras i Sverige. Det finns ju en, en stor rädsla inom socialdemokratin att, att många av deras väljare ska fly då till vänster helt enkelt. Ja, och det, det kommer säkert bli några mm. procentenheter som kommer droppa av. Sen vet vi att vi brukar ju alltid stödja S när det verkligen gäller som i statsministern ja, och sådana här saker. I det. Så det blir spännande att se vilka, vilka nya attacker kommer vi att se att en gammal attack vi kommer känna igen, det tror jag blir mellan Jimmy Åkesson och Annie Lööf. Titta här hur det brukar se ut. Varför är det så svårt för de här människorna att få jobb? Jo, det är för att de inte är svenskar. För att de, de, är, de passar inte in i Sverige. Och det är klart att då Men, är det svårt att hur, få jobb. Hur det är klart att vi, Ju närmare valdagen vi har direkt. kommit, desto mer har Sverigedemokraterna radikaliserats. Innan ville man avskaffa asylinvandringen. Nu vill man avskaffa även möjligheten att ta emot de allra mest utsatta kvotflyktingarna. Ja, just, ja, hårda ord och stort här i slutspurten bara någon dag innan valet. Ju. Mm. Och det här tror jag vi kommer att se mer av. Vi ser en bild på Ebba där. Det är också lite intressant för Det är hennes första partiledardebatt. Hon, ja. Hon har ju varit partiledare fast inte haft en riksdagsplats. Ja. Och vi har också Gustaf Fredolin, ena en språkröret Miljöpartiet. Han gör sin sista. Ja, Får se om han får någon avskedspresent mm. av de andra. Det kommer nog senare. Man brukar tacka av partiledarna. Men Ebba Busch var ju vass i debatterna inför valet. Så Det kommer nog bli en ny dynamik. Och Hon tror jag kommer att vara, hon är en tydlig partiledare och skicklig i debatterna. Så det blir nog fartfullt. Jättespännande att följa Ebba i dagens mm. debatt. Vad kommer du själv att ha ögonen på lite extra idag? Ja, Jag har en, gjort en liten topp tre-lista. Jag tycker om listor. <laughs> och här ser vi ju gängen som kommer sitta med idag och applådera när de tycker att ja, det var min partiledare eller kanske någon annan som sa något bra. På tredje plats. Hur kommer Moderaterna och KD hantera Centern Liberalerna? För visst, de är jätteirriterade och kommer säkert gå till attack. Men samtidigt, vem ska de då mm. ha som kompis mm. i politiken? Om man ska vara arg på alla? Det går ju inte. För de vill ju heller inte ha SD. Så det här blir intressant att se. Hur kommer Moderaterna och KD forma sin politik under den här mandatperioden? Silverplatsen, ja. Vilka frågor kommer statsministern med tona? För det är ju naturligtvis det egentligen mest intressanta vad det blir för politik. Mm. Vilka av de här 73 punkterna kommer att lyftas upp nu? För jag tror det här är en regering som måste leverera ganska så snabbt. Mm. Och jag tror vi kommer att se tidernas mest eh, matiga vår mm. Jag fick väl ändå en hint när han hade sin regeringsförklaring, vilka frågor han belyste där. Liksom. Ja, ja, Det har Han tog upp ganska mycket där. ju. Ja. Men vilka av dem kommer man att lyfta fram snabbast blir intressant att se? Och allra mest intressant. Gå center liberalernas attacker mot regeringen, SNP, som de brukar göra, eller går de mot MKDST. Jag tror att det finns ett parti som kommer framförallt stå i fokus för attackerna och det är nog Sverigedemokraterna och Jimmy Åkesson. Mm. Det vore väl strategiskt smartast kanske i alla fall, från C och L? Ja, men det tror jag. Om mm. de vill vara ett oppositionsparti så kan de ju de måste man ha någon slags kritik, men kanske inte direkt. Regeringen har inte hunnit leverera någonting ännu heller. Nej, nej. Så vad är det för politik som kommer från Klockan regeringen? Klockan nio börjar i alla fall debatten. Tack Marcus. Eh, Och vi tack. ska få en direktrapport från Ulf Kristoffersson också från, från, utanför ja, plenarsalen. Han är ju på plats.